Sugar train ol qui, Oli Oliver, ente Oliver, Oliver leser i en tidnings annons att han kan få ett lån med kvartalsräntan 2,94%. Vilken årsränta motsvarar detta om räntekostnaden är lika stor varje kvartal? Så har du 2,94, 95% per kvartal. Det betyder att vi måste multiplicera det med 4. Så får vi 2,95. Multiplicerar med 4. Så har vi 11,8. Det är väldigt mycket. 11,8%.